och välkomna tillbaka. Jag ska göra en sak nu här direkt på morgonen. För jag har insett att en av julpyntningsgrejerna fungerar inte att ha uppe. Tomtarna i julgranen. Jag har satt små glas med ättika runt om så att för katter tycker inte om den doften. Men Selma verkar inte bry sig. Hon sitter och äter deras skägg. Och jag är jätteorolig att hon ska få det i magen. Och att det liksom ska trassla sig runt organ så att hon dör. Siri är ändå duktig för hon sitter bara här. Hon tuggar inte på någonting och bryr sig inte så mycket. Hon bara chillar. Men Selma gillar ju att förstöra. Siri undrar vad fan som pågår. Du är en liten buse. Jo, det är du. Jag har inte kammat håret sen jag svettade. Så jag har jättemycket knutor i håret. Jag har liksom bara slängt upp det. En knut på huvudet. Mitt hår är jättefettigt. Jag använder inte torrshampoo just nu för att jag får så himla torr hårbotten och den kliar så himla mycket. Så jag använder inte det. Men jag ska tvätta håret imorgon. Så vi får stå ut med fettigt hår idag. Jag tycker det blir typ lite mer utjämnat om man har olja i håret. För att mina längder är väldigt torra. Och de ser väldigt torra ut. Och sen så är det fettigt här uppe. Så då det är liksom väldigt glansigt här. Och väldigt matt här. Men om det blir lite mer glans på längderna. Så tycker jag att man ser liksom inte det fettar jag lika mycket. Ska lägga i lite leave-in produkt också. Jag har ju inte stylat håret. Och då blir ju mitt hår så himla torrt och frissigt. Och man ser verkligen det. Alltså ni som har tjockt hår. Och använder så här klämma. Hur gör ni? För alltså ni ser den här klämman. Den är Big Bertha stor. Men den kan knappt hålla uppe mitt hår. Alltså de här örhängena. De är verkligen skitfina. De köpte jag på Shein. För typ så här 5 kronor. Men alltså de ser verkligen. Alltså det ser ut som det är. Lite dyrare örhänge. Tycker de är jättefina. Jag äger, nu behöver jag förstöra frisyren för att jag måste ta på mig en polotröja. Men jag äger typ 5 par svarta linne med så här tunna band. Men jag kan inte hitta ett endaste av dem. Jag revände ut hela jävla hyllan där jag har andra linne. Men de ligger inte där. Alltså jag blir så trött på vår garderob för det går inte att hitta någonting i den. Så jag kunde inte hitta någon av de linnena. Alltså jag vet fan vad de har tagit vägen. Jag får leta som en galning sen när vi har köpt byrån och jag ska börja flytta över sakerna. Så nu fick jag ta en sån här svart, typ hög tröja. Jag vill ha linne idag för att jag har typ alltid polotröjor. Men tyvärr så hittar jag inte. Alltså, är det bara jag som typ så här, när man har så här polotröja eller hög tröja och så har man ett halsband som sticker ut så här, man ser ut som en liten kristen tjej. Jag behöver lägga på ett litet kol faktiskt. Jag ska städa båda toaletterna och sen ska jag baka innan mina föräldrar kommer hit. Jag städade i vardagsrummet i förrgår. Och lite igår när jag julpyntar. Och så har jag liksom inte hunnit med toaletterna än. Ska vi köra en dagens outfit. Spring till spegeln. Den här skjortan. Den är köpt på GKs. Byxorna är köpta på Gina Tricot för typ
5 år sedan. Och sen den här t-shirten är också köpt på J&J för jättelänge sedan. Typ nästan 10 år sedan. Det är det jag har på mig idag. Sen är jag extremt tråkig i håret. Men det är för att när jag har tvättat håret, alltså jag har varit så lat så jag har inte orkat styla det. Så då får jag ha det uppsatt istället. Även fast jag ångrar mig i efterhand och tycker det är jättefult. Jag höll på att glömma, men jag ska ta på mig en parfym också. Alltså jag tycker det är så intressant. Alltså så här, vad folk väljer att lukta. En parfym som jag älskar och som jag har på mig väldigt ofta. Det är den här. Eternity från Calvin Klein. Alltså den luktar så gott. Och jag brukar inte spruta på mig mycket parfym. Jag har svårt för dofter. Alltså så här, när det luktar mycket. Jag får huvudvärk och sånt här. Och jag tycker det är väldigt jobbigt när andra människor har på sig väldigt mycket parfym. Så själv använder jag inte så mycket. Sen två andra parfymer som också är väldigt vanligt att jag har på mig. Det är Cleanse Shower Fresh. Och den här älskar jag för att den här luktar liksom inte någon speciell typ parfymdoft. Utan den här luktar Shower Fresh. Alltså det luktar som att man är nyduschad och ren. Och det är en doft som jag tycker om väldigt mycket. Sen så har jag även Clean Skin. Och jag kan inte förklara vad saker luktar. Den här kan jag förklara för att den luktar rent. Men alltså jag kan inte så här förklara vad en doft luktar. Men den här tycker jag luktar väldigt gott. Den luktar liksom ganska diskret. Sen den sista parfymen som jag använder ofta. Det är den här DKNY. Be Delicious Fresh Blossom. Och det är lite konstigt att jag tycker om den här. För att jag tycker inte om så här starka parfymer. Men den här tycker jag faktiskt luktar gott. Om man använder väldigt lite av det. Typ ett sprut bara. Så det är så här perfekt. Fräsch. Doft. Lite så här diskret. Så den tycker jag faktiskt också om väldigt mycket. Jag har några andra. Någon från Versace. Och jag har en Zlatan parfym. Och jag har Lady Million. Men alltså jag tycker de är lite för starka. Så jag brukar inte använda dem. Utan har jag på mig någon parfym. Så är det någon av de här fyra. Då vet ni vad jag luktar. Jag bakar pepparkakskladdkaka. Alltså det här är så gott. Jag gjorde det här förra året också. Det var första gången jag testade. Och det är verkligen skitgott. Ni måste verkligen testa det här receptet. Jag kommer länka den nere i beskrivningen. Men jag rekommenderar det verkligen för det är jättegott. Det första vi ska göra är att sätta ugnen på 175 grader. Här är alla ingredienser som behövs. Och det som gör att det blir smak av pepparkaka är ju att man har kanel, nejlika och ingefära i. Vi börjar med att smöra och mjöla en form. Så här. Jag tycker det blir lättare om man mjölar den lite för det är lättare att få ut den sen. Och det ska ju liksom inte vara mycket mjöl kvar utan bara så här lite. I en kastrull så smälter jag smöret tillsammans med kryddorna. Så vi ska ha en tesked kanel. Och en tesked mald nejlika. Alltså det luktar så gott. Det luktar jul. Och sen en tesked mald ingefära. Och när allt är smält och ihop blandat så ska vi bara sätta det här åt sidan. Jag häller bara i smöret och kryddorna i den här skålen istället. För
Då blir det lite lättare för det att svalna. Nu så ska vi tillsätta socker, kakao, vaniljsocker, salt och ägg. Till sist så ska vi tillsätta mjölet. Kolla på smeten. Här är Sebastian. Hej, Tova Brobeck. Tova Linnea Brobeck. Vad är det? Shut the fuck up! It's a good thing! Jag har det visst! Ja, kanske. Nu är det bara till att hälla upp smeten i formen. Man måste ju provsmaka. Så gott. Nu ska denna in mitt i ugnen i 20 minuter. Nu ringde alarmet så jag ska ta ut kakan. Move away bitch, du har redan tagit alldeles för lång tid. Kakan blir bränd. Ja just det, de där 3 sekunderna extra här, det är kolsvart. Alltså det luktar glögg och det luktar pepparkakor. Och det luktar så himla gott. Den här ska ju svalna innan man äter den. Nu när man plockar ut den så är den ju väldigt rinnig. Men kladdkaka ska ju vara kladdigt. Det är extra gott om det är alltså superkladdigt tycker jag. Så den ska få stå här, kallna. Och sen så ska jag bara strö över florsocker. Så ser lite fint ut. Och så är den färdig sen. Och vi kommer servera denna med grädde och man kan även ha lingon till. Det hade vi förra året, det var faktiskt väldigt gott. Det smakar ju lite som typ mjuk pepparkaka. I vissa mjuk pepparkaka recept så har man ju lingon i. Jag tycker det är jättegott i alla fall. Så det kan man ha till också. Men vi har inga lingon idag. Så det blir bara grädde till. Men det är också jättegott. Oh my god. Jag slutar. Tänkte den kan vi ha ute på balkongen. Romsgran, äkta. Mm. Den är inte giftig för det har jag kollat upp. Okej. Så att romsgran kan man ha. Mm, den tar inte. Den har vi varit som sånt här. Där en julstrumpa. En gammal som julstrumpa som ni kan ha och ge varandra morgonpresent i. Ja. Sen har vi glögg. Jo. Oh. Mandarin. Mm. Vi såg någon konstig smak när vi var på Coop. Vad var det? Mojito tror jag. Jaha. Mojito. Sen har vi sån vegetarisk pastej. Ja. Det är som du hade. Mm. Vi köpte den här bort från mitt jobb. Ja. 10 kronor. Oj. Ja. Och så tog jag om den sa jag bara när ni var. Ja, det är hans favorit. Ja, fick han en pastej. Sån. Och vi ska öppna denna så här bara. Adventsljusstake. Storlek. Jättestor. Hej. Det går bra. Jag är glad på bilen. Ja, tack. Vi ser. Den stora staken. Mm. Så denna tänker jag att jag kan ha här. Så jag tar bort kojlampan och växterna. Staken, stjärnorna utan ljus, ljuslykta och ljus. Nu ska jag sätta på de här, jag har ju såna här. Små siffror för varje advent. Så jag ska sätta dem på de här ljusen. Nu har jag 4 ljus här. Så jag tänker att det kan vara. Oj, nu skrapar jag upp hela bordet. Det var ju bra.
att det kan vara fint att ha här i mitten. Jag tycker det ser bättre ut med de här små istället för de här stora jag hade innan. Så kan man ju lägga lite mossa runt om man gillar det. Men jag tycker inte om mossa så mycket. Och sen här ute så blev det en liten ljusslinga sådär bara. Och här har vi julstrumpor. Två renar. Sen här i köket så har vi en liten ljusslinga här också. Så lite juligare. Hej. Hej. Hej flickan. Ska du ha en sån gran? Well, you're on city council now. Change the law. The people support this. I couldn't fight those numbers even if I wanted to. It's political suicide. Det var nog ett tillräckligt. Jo, men det är det nog. Ta denna också. Så. Nej, men den är ju hel, de andra är brutna. Toa! Den kommer vi bli mätt på. Den sista där. Vi åt middag och så kollar vi på en serie ganska länge. Och sen så har vi kollat tittat. Va? Sen har vi tittat en massa på YouTube. Gav du Captain Morgan till Siri? Starka Siri. Oh, alltså, jag känner mig så trött. Och jag ska ut och gå, men jag vill inte ut och gå. Så jag motiverar mig själv med att jag ska gå inom gå in och Ica och köpa chips. Jag lånar Sebbes mössa, den här brukar jag alltid ha på mig. Jag har ingen egen mössa. Jag har ju haft mycket problem med min hud på senaste tiden. Jag fick typ jättemycket finnar. Så testade jag Baseron och hela huden gick åt helvete. Jag har haft jättestora bekymmer efter det. Jag är fortfarande väldigt torr efter att jag använde det. Och jag var röd och jätteirriterad och så här. Det har försvunnit nu. Och så har jag börjat köra på en annan rengöring. Jag har inte alls lika mycket finnar mer. Så det är faktiskt jätteskönt. Och jag hoppas att jag kan fortsätta med den här rutinen nu. Och att det håller sig bättre och blir bättre. Så jag låter bara den här rengöringen sitta på lite. Jag ska göra en hudvårdsrutin till er. Där jag visar alla produkter jag använder. Och varför jag använder dem. Och bla bla bla. Så det kommer ni få mer ingående. Hur jag gör allting. Men det är i alla fall så himla skönt att det har blivit bättre, för det var lite jobbigt där ett tag. Det är liksom aldrig kul att typ få finnar och sånt här, och det är heller inte kul när hela ansiktet typ svullnar upp och det kliar och det är rött och hemskt. Men som tur så har allt försvunnit nu. Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska se på. Alltså jag är ju ingen filmmänniska. Ingen seriemänniska egentligen heller. Alltså jag kollar ju mest på YouTube. Men det fanns inte direkt någonting kul att titta på. Bara den videon jag tittar på mobilen nu. Men jag tänker om jag ska starta en film i bakgrunden. Och så kan jag kolla på YouTube-videos samtidigt. Och kolla på TikToks.
Det får bli Hannah Montana. Nu ska jag ta och sova. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi imorgon. Hej då. Making our Christmas memories, oh, and I've been longing to hold you close, forget about